Idag är det den 3 januari 2024. På dagen för 200 år sedan, den 3 januari 1824, utkom Åbo underrättelser för första gången. Och tidningen lever och mår bra ännu 200 år senare. Äldst i landet men aldrig gammal. Me vietämme siis Suomen vanhimman sanomalehden Åbo underrättelserin 200-vuotisjuhlapäivää. Ja tietysti Suomessa aivan uniikkia, että lehti on näin vanha. Kun Åbo täytti 80 vuotta, niin perustettiin Turun Sanomat, eli 80 vuotta myöhemmin. On ollut ilo seurata Åbota melkein koko minun ikäni ja oli todella suuri ilo, että sain olla täällä juontajana tänään. Vi ska ha en paneldiskussion här, paneelikeskustelu aivan tuota pikaa, missä ei keskustella Åbo underrättelserista, utan vi ska diskutera någonting som är betydligt yngre, nämligen egentligen Finlands välfärdsområde, eli keskustellaan Varsinais-Suomen hyvinvointialueesta, joka täyttää ei 200 vuotta, vaan vuoden. Och de som ska dra den här diskussionen är Åhus redaktionschef Sari Sarelius och reporter Carina Holm, och jag ger över ordet till dem med en varm applåd. Hej och välkomna till den här paneldebatten om vården som togs över av välfärdsområdet för ett år sedan. Och det här är Sari, jag heter Carina och det här är våra gäster. Tack och välkomna alla. Tervetuloa kaikille. Och nu ska jag presentera våra panelister här först. Så har vi Niklas Gusef, SFP, RKP Niklas Gusef, Nina Söderlund, Vänsterförbundet, Vasemmistoliitto, Aki Lindén, SDP och Kaija Hartiala, Samlingspartiet, alltså kokoomus. Men före vi börjar så ger vi ordet åt Tarmo Martikainen. Varsågod. Bästa publik och Åbo underrättelserepresentanter, tack för inbjudan till den tillställningen. De flesta av er, jag vågar nästan säga att så gott som alla, är varhas-kund på ett eller annat sätt i något skede av livet. Jag vill önska er alla en riktigt god början på ett nya året, som samtidigt är varhas andra verksamhetsår. Det återstår att se om välfärdsområdena fortsätter att vara verksamma efter 200 år, så som Finlands äldsta tidning Åbo underrättelser. Jag vill börja med att ge mina varmaste gratulationer till 200-åringen som fortfarande ser beundransvärt fräsch ut. Jag vill också tacka Åbo personligen. Min svenska var ganska dålig när jag började jobba för Varha, som ju är ett tvåspråkigt välfärdsområde. Mina kunskaper i svenska är ännu långt ifrån perfekta, men jag läser EU och ni har hjälpt mig. Till exempel har Carina Holm varit en utmärkt bra lärare. Tack för dig. Vaihdan suomeksi, sillä maamme vanhimman sanomalehden lukijakunnassa on varmasti myös suomenkielisiä. Varhaan ensimmäinen vuosi oli sekä jännittävä että työläs. Vuosi sitten joulukuussa meillä oli 34 organisaatiota ja muun muassa 47 potilastietojärjestelmä. Nyt meillä on yksi yhteinen organisaatio ja ainoastaan 14 potilastietojärjestelmää ja kohta toivottavasti 1 tai 2. Varha järjestää ja huolehtii Varsinais-Suomen sosiaali- ja terveyspalveluista ja vähemmän esillä olleista pelastuspalveluista. Meidän tunnus ja slogani on, että turvaamme, parannamme, pelastamme hyvinvointia yhdessä joka päivä. Näitä palveluja emme voi tuottaa ilman meidän henkilökuntaa, joita on noin 23 000 27 kunnan alueella.
Olemme myös hiljattain saaneet työterveyslaitoksen, mitä kuuluu tutkimukseen henkilökunnasta, ja meillä arvostetaan lähiesihenkilön oikeudenmukaista johtamista ja työyhteisöä. Ja tässäkin paneelissa erittäin kiinnostavaa tiedon kulkua. Ja tämä onkin yhteistä median kanssa. Sujuva tiedonkulku on hyviksi koettujen palvelujen lähtökohta. Ekonomin är det mest aktuella ärenden och vi i Varha förstår varför det är. På något sätt vi måste spara hundratals miljoner vid slutet av 26. Det är inte lätt. Vi skulle hålla på och bättra alla våra tjänster och vi har så mycket pengar som helst, men så är det tyvärr inte. Talous puhuttaa meitä kaikkia. Erityisesti kun säästötavoitteissa liikutaan parissa sadassa miljoonassa vuoden 2026 loppuun mennessä. Vaikka käytössä olisi kaikki rahalliset resurssit, niin meidän parantamisessa on haasteensa. Meidän kirstunvartija, valtiovarainministeriö haastaa meitä siitä, että pistetään spökköjä pesään ja uudistetaan tätä järjestelmää. Haasteensa meillä on noin 20-30% enempi tilaa kuin meidän verrokkihyvinvointialueilla, mutta samanaikaisesti meillä on myös työvoimapula. Isoja askeleita olemme ottaneet jo palvelustrategian myötä, ja sen pohjalta tarkastellaan kaikkia meidän palveluja yhtenä kokonaisuutena. Palvelustrategian pohjalta ja myöskin asiakkailta kysyttyjen palautteiden pohjalta uudistamme palveluja. Ja lähiaikoina myös paljon puhuttua palveluverkkoa koko Varsinais-Suomessa. Hyvinvointialueuudistus on yksi maamme suurimmista hallinnollisista uudistuksista. Ja OUn pitkän historian aikana uudistuksia on paljon ehditty myös uutisoida. Kiitokset, että varsinaissuomalaisten yhteisiä asioita seuratessanne huomioitte myös hyvinvointialueita. Välfärdsområdereformen är en av de största administrativa reformerna i vårt lands närhistoria. Under OUs långa verksamhetshistoria har ni hunnit rapportera om många reformer. Tack för att ni också beaktar hur välfärdsområdet utformas när ni följer upp våra gemensamma ärenden i egentliga Finland. Tästä on hyvä jatkaa ja työmaata riittää. Avoimuus on tärkeää ja pyrimme kertomaan päätökseen vietävistä asioista ajantasaisesti. Tässä on medialla tärkeä rooli. Jag vill redan nu tacka för att fortsatt gott samarbete mellan Åbo Underrättelser och Varha. Den här paneldiskussionen är ett bra exempel på det. En gång en grattis till 200-åringen. Tack så mycket. Och vi tar en liten snabb översättning här. Även om alltså Varha skulle ha obegränsade ekonomiska resurser så finns det utmaningar när det gäller att förbättra servicen. Enligt finansministeriet som vaktar välfärdsområdenas kassaskåp måste sättas fart på när det gäller att förnya servicen. Och Varha kommer att ta stora kliv framåt i och med servicestrategin som blev klar i höstas. Och med den som styrdokument kommer Varha att se över servicen som helhet. Tack. Och sen ska vi förstås berätta varför just de här panelisterna är här. De är alla fullmäktigeledamöter i Varhas fullmäktige, och då Gusef, Hartiala och Söderlund är också styrelsemedlemmar. Vi går rakt på sak. Är det bra eller dåligt att vården nu sköts av Varha? Grön lapp betyder bra och röd lapp betyder dåligt. Eli kaikkien mielestä on hyvä asia, että hyvinvointialue nyt on ottanut hoitaakseen hoivan ja muut asiat. Hyvä. Ihan lyhyet perustelut, riktigt korta motiveringar varför det är bra. Varsågoda. Ja, tack. Jag tror att läget var ohållbart på lång sikt för kommunerna att själva klara av vården. Alltså vi pratar inte om det som skulle hänt i år eller i nästa år, men på längre sikt. Så det var ett steg som måste komma.
Jo, här var ju frågan bara om vården och Varha är ju så mycket mera än hälsofrågor, men det var nödvändigt just av samma orsak som Gusef sa. Kommunerna klarar inte av det här nu heller. Och ett bevis för det är ju att vi alla vet att den inhyrda arbetskraften är fruktansvärt dyr och det är en process som har pågått i 20 år minst och ingen har kunnat stoppa den förrän nu. Nu är det välfärdsområdena som har redan börjat jobbet med att minska på den stora mängden inhyrd arbetskraft som är jättedyr. Jag har samma åsikt. Åbo är ju ett stort stad med 200 000 invånare nu för tiden och Salo är också ganska stor, men vi hade ju 27 kommuner här och de hade 15 olika samarbetsorganisationer och sen hade vi det sjukvårdsdistriktet och många olika organisationer och de svårigheter som vi nu har, brist på personalen och ekonomisvårigheterna, skulle inte de där kommunerna kunna ta ansvar i nu för tiden, så att i den åsikt är det bra att vi har Varha nu. Okej, tack. Jag måste be om orsak att jag byter till finska för att mitt svenska språk är bäst, som bäst med barnsjukdomar men inte så komplicerade saker som här. Mä olen myös samaa mieltä kuin edelliset puhujat siitä, että on todellakin niin kuin, paljon parempi tilanne tämä, että on niin kuin näin suuri yksikkö kuin niin, että kaikki ne 27 kuntaa pitivät niin kuin omia järjestelmiään yllä, tai siellä oli muutama kuntaliitto, mutta tämmöisiä niin kuin yhteisterveyskeskuksia, mutta kuitenkin, niin ja myöskin nyt, että sairaanhoitopiiri on siinä samassa, koska aikaisemmin on ollut usein sellainen asetelma, että kuntapäättäjät ovat niin kuin pitäneet erikoissairaanhoitoa jotenkin tämmöisenä syöppönä ja huonona asiana, kun sitten taas potilaat, joita siellä hoidetaan, tietävät, että asiat ovat usein aika eri tavalla kuin mitä päättäjät ovat ajatelleet. Nyt kuitenkin koko terveydenhuolto on yhdessä ja myöskin sosiaalitoimi, jolloin sitä pystytään paljon paremmin hallitsemaan ja se on myöskin paljon tasa-arvoisempaa potilaille. Kunnissa oli hyvin paljon vaihtelua siitä, että miten siellä asioita hoidettiin ja miten varsinkin potilaat saavat hoitoa. Så Kaja Hartiala håller med de här andra och säger att det var ohållbart att 27 kommuner hade sina egna system. Och en bra sak med Varha är också det att sjukvårdsdistriktet nu hör till samma organisation. Bra. No, ni är alla enhälliga om det här, så nu frågar jag att sådär som man säger på finska, att miten meni noin omasta mielestä? Hur gick det här första året? Gick det bra? Ska det dåligt? No, ni kan ju... Ja, kyllä se varmaan näin. Ei sano näitä. Det var inte tillåtet med två. Okej, ganska rörande. Alla tycker att det gick jättebra. Vad är det som har gått så bra? Det finns många som tycker att det har blivit mer byråkratiskt, speciellt de som jobbar inom Varha, och också patienterna och klienterna tycker i många fall att det är svårt att få kontakt med Varha. Vad är det som har gått så bra under det här året? Kort. Eli mikä meni nyt niin kauhean hyvin? No, jos mietitään sitä alkua, mistä Tarmo Martikainen sanoi, paljonko oli erilaisia potilastietojärjestelmiä, 23 000 työntekijää, niin että saatiin esimerkiksi palkat maksettua kaikille jo alusta asti eikä käynyt niin kuin Helsingissä, niin se oli jo hirveän suuri saavutus. Mutta totta kai menee aikaa ennen kuin kaikki järjestelmät on niin kuin yhdenmukaistettu ja ennen kuin kaikki hoitokäytännöt on niin kuin yhdenmukaistettu. Ja on totta, että meillä on liikaa byrokratiaa, mutta meillä on nyt aikamoinen tai talkoot menossa sen byrokratian vähentämiseksi. Mutta siinä alussa varmaan sitä tarvittiin sitä byrokratiaa, jotta saadaan niin kuin tämä koko järjestelmä organisoiduksi. Min egentliga svar skulle varit så här att 15% rött ja 85% grönt, därför att största delen av tjänsterna fungerar ju helt bra. Tyxen, förlossningarna, kirurgin och allt det där, och även ganska bra i åldringsvården. Men sen har vi haft ju svårigheter på läkarmottagningar och många andra tjänster. Vi har brist om psykologer och allt det där, och det har ju inte kommit därför att vi har Varha. Men vi har inte kunnat under det första året klara de här svårigheterna ännu. Eli Aki Linden mielestä 85% kaikesta on toiminut ensimmäisenä vuonna ihan hyvin. Jo, jag skulle vilja haft en lapp där det skulle ha stått det kunde ha gått sämre. För det var ju klart att många saker
är det problem med, men många tror fortfarande att första i fjol så startade allting klappat och klart. Och det var ju då det började. Att det finns inte en chans att det skulle ha gått bättre än så här, att det har gått bättre än vi förväntade oss och folk fick löner och så vidare, men det är först nu som det här utvecklingsarbetet börjar, som kan spara pengar, och det är det som är problemet, att nu just ska vi spara en massa pengar när vi borde göra utvecklingsarbete. Eli vasta tänä vuonna se todellinen työ sitten alkaa, että mihin rahat käytetään. Jo, jag håller med tidigare talare här att det fanns stor risk att det skulle ha gått ännu sämre. Precis som Martikainen sa i sitt tal här, så är det högst antagligen den största reformen som har gjorts under det självständiga Finlands tid. Att tro att vi får allt att fungera på ett år, så inte ens vi politiker är sådana optimister att vi skulle ha trott att allt går i lås. Joo, eli eivät edes optimistisimmat poliitikot uskoneet, että se ekana vuonna ihan täysin alkaa sujua. No, nu står Varha fortfarande inför många utmaningar. Vilken är den allra största utmaningen om du ska svara med ett enda ord? Eli mikä on Varhan tämänhetkinen suurin haaste? Mikä on kaikkein vaikeinta? Ja yhdellä sanalla, kiitos. Lindén. Brist av kunnig personal. På finska är det henkilöstöpula, så det kanske det är helt okej. Personalbrist. Ajattelen samalla tavalla, kyllä se on henkilöstöpula. Med ett ord resursbrist, så då får vi lägga in ekonomin också och personalen. Då vill jag nog vara oense med min granne här, för det är faktiskt personalbristen som inte kommer att bli avhjälpt under de närmaste åren. Vi drömmer kanske om att om 2 år blir det bättre, men hela Finland lider av personalbrist, och det hjälper inte att vi skulle ha 100 miljoner som ramlar ner från himlen. Om det inte finns personal så måste vi anpassa oss efter det. Eli pula on henkilöstöstä ja yleensäkin resursseista, että vaikka taivaalta sataisi miljardeja, niin se ei ihan auttaisi. No, nu är ni alla folkvalda politiker. Det är människorna som åbolänningarna som har, eller människorna i egentliga Finland som har röstat på er och valt in er i de här beslutsfattande organen. Vad ska ni som politiker göra åt den här personalbristen? Eli mitä nyt vaaleilla valittuina poliitikkoina aiotte tälle asialle tehdä? Hartiala. Henkilöstöpula ei ole niin kuin asia sinänsä, vaan se liittyy moniin kysymyksiin. Ja nyt tässä tilanteessa se on usein liittynyt myöskin johtamiseen ja myöskin tähän, niin kuin tähän muutokseen, että on jouduttu, niin kuin esimerkiksi Naantalista lähti terveyskeskuslääkäreitä, koska he joutuivat käyttämään rinnakkain monia potilastietojärjestelmiä, ja lääkärinä ymmärrän kyllä hyvin, että se on erittäin turhauttavaa, ja sen takia meillä on nyt keskitytty tämmöiseen niin kuin johtamiseen ja nimenomaan henkilöstöohjelmaan, nimenomaan henkilöstön hyvinvointia, johtamista ja sitä työn mielekkyyttä pyritään erittäin merkittävästi nyt kohentamaan, ja meillä on siinä ihan tämmöinen erittäin hyvin toimiva ohjelma menossa, joka on jo ollut muutaman kuukauden käynnissä. Så den här personalbristen, så den beror på många saker, bland annat på ledarskap och brister i ledarskapet, och det är någonting som man nu jobbar med att förändra. Och till exempel från hälsocentralen i Nådendal så var det många läkare som slutade när de var tvungna att använda många olika patientdatasystem samtidigt, och det här var väldigt frustrerande. Men nu jobbar man inom Varha då med sådana här nya ledarskapsmodeller och program. Herr Gusef och sen Söderlund. Tack. Jag tror att politikernas viktigaste uppgift är att vara med och förverkliga en förändring av verksamheten. För ett faktum är nu att det är en personalbrist, och den får vi inte åtgärdad. Då måste vi istället ändra på verksamheten så att den eventuellt kräver mindre personal. Vi har alla hört om dagens tekniska lösningar och artificiell intelligens och digitala lösningar, vad som helst. Vi är fortfarande rätt så dåliga inom den offentliga vården att använda oss av de här lösningarna. Jag tror att det är någonting som vi måste se mer på, för att som sagt, det finns inte mera personal fast det skulle ha mera pengar. Eli tärkein tehtävä poliitikoille Gusefin mielestä on niin kuin mahdollistaa nämä uudistukset, ja julkisella puolella ei ehkä vielä ole opittu käyttämään kaikkia digitaalisia mahdollisuuksia. Söderlund. Jo, en bra och öppen och rättvis personalpolitik på
alla nivåer. Och sen måste jag nog säga att det här ledarskapet är otroligt viktigt, att alla de som är ledare och förmän på olika nivåer i Varha måste få stöd i sitt jätteviktiga jobb. Eli avoin ja reilu tämmöinen henkilöstöpolitiikka ja osaava johto, eli että kaikki työntekijät saavat tukea silloin, kun tarvitsevat. No, nu har ni just fattat beslut om den här servicestrategin. Och Jag inte svara alls. Förlåt. Absolut. Det här är en så svår fråga att nu, därför att det är ju ett tvåspråkigt tillfälle, så svarar jag på finska nu. Mä en ole ensimmäistä kertaa tämmöisessä tilanteessa, että on henkilöstöpula. 30 vuotta sitten mä olin virkamies, en poliittinen päättäjä, kun menin Porin kaupunkiin töihin ja meillä puuttui puolet terveyskeskuslääkärin viroista. Me saatiin ne vuodessa täyteen. Ei millään huippupalkalla, vaan muuttamalla se järjestelmä omaa lääkärijärjestelmäksi. Egen läkarefunktion. Och det är ju bara nu läkare som jag talar om här, men att härska sitt eget arbete så att det är inte för mycket, att man kan planera sin arbetstid och alla de där frågorna, det är det där mest viktigaste. Lönefrågan är naturligtvis viktig också. Eli Linden kannattaa omalääkärijärjestelmää ja palkka ei ole välttämättä se tärkein vetovoimatekijä sitten, kun henkilöstöä houkutellaan. On se tärkeä, mutta ei tärkein. Ja saade ei välttämättä tärkein. Okej, nu till servicestrategin, ett ord som jag gillar väldigt mycket. Nu har ni fattat beslut om den och det kommer att bli aktuellt att förnya servicenätet, det vill säga var man ska få vård och hur. Om du måste spara på en enda sak, vad ska du spara på då? Eli tänä vuonna päätetään palveluverkosta, eli siitä, että missä hoitoa annetaan ja mitä hoitoa annetaan. Ja jos nyt teidän jokaisen pitää valita yksi säästökohde, niin minkä valitsette? Varsågod. Kanske Nina börjar med det här. Jag kan börja på det sättet att när det här nätet nu kommer att gås igenom så är vi kanske överens om att man kan inte få all service på alla de ställen man har fått idag, även om det har blivit dåligt också på många ställen redan för länge sedan. Men att servicen kommer att, alltså utbudet kommer säkert att minska. Men åtminstone jag vill att det ska finnas fortfarande möjlighet att få hälsovård också nära. Därför att vi har en massa åldringar som vi vill ska bo hemma. Alla vi ska bo hemma så länge som möjligt. Och de behöver också hälsovård i närheten. Men man kommer inte att kunna få samma utbud som man får idag. Eli kaikkea hoitoa ei voi ehkä saada niissä paikoissa, missä on tähän mennessä saanut, että vaikka hän kannattaa lähihoitopalveluja, niin voi olla, että tarjonta vähenee. Jo, jag skulle säga att vi måste se över vad för vård som ges. Jag tror det var här i mellandagarna som jag läste en intressant artikel om att vi ger ganska mycket vård i Finland som kostar väldigt mycket och i slutändan ändå har en marginell effekt på människornas välmående. Här tror jag vi har stora summor att spara. Förstår jag rätt, att monessa paikassa on kallista hoitoa, joka kuitenkaan ei tuota... Me annetaan kenties aina tai joskus ei niin tehokasta hoitoa, joka ei loppupeleissä anna niin paljon sille asiakkaalle potilaalle, niin sitä pitää katsoa. Jag har samma åsikt som Niklas just berättade, att till exempel, jag skulle ha flera exempel också, men det är ju inte möjligt att berätta om det, men vi faktiskt ger ännu sådant vård även i Finland som den nyttan är ganska små, mutta jokaisessa kunnassa pitää olla se minimipalvelu, joka tarkoittaa terveydenhoitaja, näytteenotto ja lääkäri vaikka yhtenä päivänä viikossa. Jag översätter här snabbt bara att Aki Lindén håller med då att, med Niklas Gusev, att det är mycket av det här som kanske en stor del av vården ger inte speciellt mycket nytta, men i varje kommun borde det finnas åtminstone sån här minimiservice med kanske en sjukskötare och en laboratorietjänster och sånt åtminstone en dag i veckan. Varsågod. Jos
palveluverkosta puhutaan, niin meillä on valtavasti kiinteistöjä. Meillä on eniten kiinteistöjä kaikista hyvinvointialueista. Meillä on paljon sellaisia kiinteistöjä tällä hetkellä, joita ei edes käytetä. Koko TYKSin C-siipi on ollut 3 vuotta tyhjillään ja Uusairaala on lähes tyhjillään. Meillä on niin kuin todella tsempaamista tässä kiinteistöasiassa ja myöskin meillä on paljon kiinteistöjä, jotka käytetään hyvin vähän. Kouluissa on esimerkiksi sosiaalitoimen vuokrahuoneita, joita käytetään ehkä kerran 2 viikossa tai jotain tällaista, niin tämä tehokkuuden lisääminen näissä kaikissa kiinteistöissä on todella tärkeää ja mä uskon, että sillä me saadaan aika merkittäviä säästöjä aikaiseksi. Kaija Hartiala här säger att det finns massor av fastigheter som Varha har till sitt förfogande idag och det är mest fastigheter av alla välfärdsområden. Så till exempel den här C-flygeln vid OUCS har stått tom i 3 år. Så hon vill ha en betydligt effektivare användning av fastigheterna. Statsminister Petteri Orpo säger i dagens jubileumstidning i OU 200-årstidningen att välfärdsområdena hittills inte har gjort någonting annat än infört en ny förvaltningsnivå. Det är ganska hård kritik av landets statsminister. Har han rätt eller fel? Rätt är då grönt och rött är fel. Ja, pääministeri Petteri Orpo sanoo tämän päivän OUn juhlanumerossa, että tähän mennessä haastattelu on siis tehty marraskuussa. Hyvinvointialueet ovat saaneet aikaiseksi uuden hallintotason, eikä juuri paljon muuta, aika kovaa kritiikkiä. Onko hän oikeassa? Jos hän on oikeassa, on vihreä kortti. Jos hän on väärässä, punainen kortti. Ingen av den åsikt. Vill ni förklara varför? Varför har han fel? No, kyllähän siellä on paljon muutakin saatu aikaiseksi. Että kyllähän meillä on niin kuin tämä koko hallinto on järjestetty uudestaan ja meillähän oli ennen, joka kunnassa on ollut joku terveyslautakunta ja kaikkea tällaista, että kuitenkin täytyy muistaa, että paljonko siellä on ollut niin kuin päättäjiä mukana. Toki meillä on aika monimutkainen tämä meidän hallinnollinen rakenne, että vertaisin sitä muun muassa TYKSin vanhaan hallintorakenteeseen, joka on noin puolet kuitenkin koko hyvinvointialueesta. Siellä oli hallitus ja kiinteistöjaosto ja se oli siinä ja valtuusto kokoontui 2 kertaa vuodessa. Nyt meillä on hyvin paljon näitä erilaisia elinimiä. Meillä on lautakuntia ja muita toimielimiä. Siinä on varmasti kyllä varaa vähentää tulevaisuudessa, mutta tässä vaiheessa kun sitä luodaan, niin on varmaan tärkeää, että siellä on paljon päättäjiä mukana. Nu när det här systemet byggs upp så är det säkert viktigt att det finns mycket beslutsfattare med, men hela den här, alltså tidigare har det funnits en egen hälsovårdsnämnd till exempel i varje kommun och det har varit otroligt mycket beslutsfattare involverade. Och Kaija Hartiala säger att visst är Varhas organisation och förvaltningsstruktur väldigt komplicerad, att det finns en massa olika nämnder och organ, men det kanske behövs nu när man håller på att bygga upp hela den här verksamheten. Säger Niklas Gusev. Joo, ja starti Linde-nimäiset teot tässä, mä näytän näin. Eli kyllä se on totta osittain, mitä pääministeri sanoi, että ollaan luotu uusi hallintohimmeli kenties. Mutta kuten Kaija tässä sanoi, niin kyllähän sitä oli ennenkin, jos mietitään, että nyt lyötiin yhteen 27 kunnan ja muutaman kuntayhtymän hallintoa tähän yhteen, niin mä sanon kyllä tämä tästä. Niklas Gusev här från SFP håller delvis med som Kaija Hartiala sa att visst är det väldigt komplicerat, delvis är det sant, men tidigare var det också väldigt komplicerat med 27 olika kommuner och 27 olika kommuners administration. Så han är förtröstansfull. Kyllä tämä tästä. Nu ska det kommer nog att ordna sig. Nina Söderlund. Ja, jag hade hoppats att det här landets statsminister skulle ha haft någonting bättre att komma med i Finlands äldsta tidnings jubileumsnummer, men inte jag kanske överraskad. För ett år sedan måste vi ju ta över alla 23 000 anställda, alla skulle över till Varha. Inte kunde man då stå och säga att du ska bort och kanske vi tar dig och så vidare, utan alla måste ju få en plats i den nya organisationen och ingen hade då tid att fundera på att vad är rätt. Nu har vi en ganska invecklad organisation, den ska vi så småningom ändra på och det är ju samarbetsförhandlingar på gång just nu och det kommer att komma flera, så de här överlappningarna kommer att
försvinna, men man kan inte begära att sånt här ska ske på ett år. Joo, eli Niina toivoi, että pääministeri olisi tässä sanonut jotain vähän muutakin hyvinvointialueesta kuin että on tullut uusi hallintotaso, koska koko vuoden aikana on ollut paljon erilaisia haasteita organisointin puolella ja nyt on kuitenkin sitten neuvottelut menossa henkilöstön vähentämiseksi. No, mä vähän ihmettelen, haluaisin nyt lukea tietysti se koko haastattelun, koska nyt otettiin yksi lause siitä. Mulla ei ole mitään tarvetta SDPn puolesta niin kuin olla niin kuin samaa mieltä pääministerin kanssa tietenkään, mutta mä luulen, että kyllähän todellisuus on nyt se, että pääministeri itsekin edellisessä hallituksessa ajoi silloin Sipilän hallituksessa ihan samanlaista mallia tietyillä eroilla, että tässä nyt on varmasti vähän niin kuin turhaa kritiikkiä mukana, mutta mä haluaisin muistuttaa siitä, että me puhutaan nyt aivan liikaa tästä hallinnosta. Ihan niin kuin Kaija Hartiala sanoi, niin erikoissairaanhoito, siis käytännössä TYKS ja muut sairaalat, ne on itse asiassa 40% koko varhasta. Siellä on 50 lääketieteen erikoisalaa, neurologia, sisätaudit, synnytykset. Terveyskeskuksessa on 30 eri toimintaa, hammashuolto, lääkärin vastaanotto, opiskelijaterveydenhuolto, lastenneuvolat. Sosiaalipuolella on 30 kokonaan eri palvelua, vanhustenhuolto, vammaispalvelut, päihdehuollon palvelut, sosiaalityö. Ja nämä on ne tärkeät asiat, ei se hallinto. Hallinto on vain väline, mikä tarvitaan välttämättä kuitenkin. Så Aki Lindén säger här att han vill ogärna kommentera en lösryckt mening ur statsministerns intervju, att han vill läsa hela intervjun och det ska han få. Vi ska se till att han får en jubileumstidning här efteråt. Och sen säger han också att statsministern säkert i Sipiläs, alltså nuvarande statsministern i dåvarande Sipiläs regering har varit med och arbetat fram den här liknande modellen, så att det är helt onödig kritik. Och dessutom tycker Aki Lindén att vi talar alldeles för mycket om den här byråkratin. För det som är det viktiga är själva vården och verksamheten. Till exempel 40% av Varhas verksamhet så handlar om specialsjukvården. Och vid OUCS finns det 50 olika medicinska specialområden. Hälsocentralerna jobbar med 30 olika verksamheter. Och inom socialvården finns det också 30 olika slags service, både handikappservice och service för äldre. Så Aki Lindén vill betona att det är faktiskt det här som är det viktiga. Bra. No, nu får vi återgå till lapparna och så får ni visa att vad tror ni och vad lovar ni? Ni är ju politiker. Vad lovar ni för det här året som nu har börjat? Kommer det att bli bättre eller sämre? Så rött är förstås sämre och grönt är bättre. Eli nyt poliitikot lupaavat teille kaikille, että tästä seuraavasta vuodesta tuleeko siitä parempi vai huonompi kuin tämä ensimmäinen vuosi Varhalla? Bra, de lovar alla ett bättre andra år för Varha och det blir vi alla ju väldigt glada över. Och nu ska de få förklara vad det är som kommer att bli bättre, vad kommer de att jobba för så att det blir bättre. Niklas? Med tanke på det som jag hela tiden här pratat, att det första året har varit ett litet start-up-år, så tror jag att egentligen alla saker kommer att fungera bättre under det här kommande året när vi nu väl har fått, man kan inte säga öva, det är allvarliga saker som man kan inte öva, men vi har i alla fall fått prova på, jag tror vi blir bättre på allt. Eli Niklas Kusef uskoo, että ihan kaikki on paremmin tänä vuonna kuin nyt viime vuonna. Det sker saker och ting på alla nivåer som jag ser fram emot att redan börja synas under det här året, olika resultat. Inte minst de här olika IT-systemen, möjligheten på riktigt att få distanskontakt med sin läkare. Men en enkel men jätteviktig sak som jag hoppas verkligen blir bättre under det här året är hemsjukvården. Så hemsjukhus finns inte alls på alla orter och det behöver finnas överallt, och det är en del av Varhas strategi att människor inte ska behöva rådas med Kela-taxi fram och tillbaka och hit och dit, utan att vården kan komma hem. Eli kotisairaanhoito on Niina Söderlundin mielestä erityisesti se asia, minkä pitäisi nyt parantua tänä vuonna. Eli kaikilla paikkakunnilla ei ole kotisairaalaa vielä.
Jag har samma åsikt om hemsjukvård, det är mycket viktigt och det är naturligtvis en mycket viktig del av åldringsvård. Det är alldeles hemsk situation att man ska ta en 85-årig med feber till jouren till exempel och ordna taxi och allt det där. I nästan alla länder i Finlands nivå så kommer ju läkaren eller sjukskötaren hem. Och därför tar jag en annan gång nu fram egenläkarsystemet. Man har börjat till exempel i Uleåborg redan med det och det har fungerat jättebra under det där första året där. Joo, Aki Lindén sanoi, että kotisairaanhoito on hänenkin mielestään ihan yksi tärkeimmistä asioista, että on kamalaa, että pitää 85-vuotias kovassa kuumeessa oleva ihminen kärrätä päivystykseen. Eli kotiin pitää saada hoitoa, että tämä on kuulemma Oulussa alkanut jo toimia hyvin. Joo, siellä on paljon parannettavaa ja uskoisin, että kaikki hallinnolliset asiat alkavat sujua, kun ne on nyt pikkuhiljaa luotu. Meillä on muun muassa, voitte kuvitella, että tämmöisellä alueella on valtava määrä hankintoja. Meidän hankinnat on 700 miljoonaa euroa ja se hankintojen kokonaisuus on koordinoitu, mutta itse teen työtä sellaisessa organisaatiossa, jossa potilas on aina ykkönen. Ja sitä mä olen niin kuin yrittänyt täällä Varhan hallituksessa tuoda esille, että meidän pitäisi paljon enemmän panostaa siihen, että se potilaan asia on aina se ensimmäinen asia. Totta kai on tärkeää, että henkilökunta viihtyy, mutta he ovat siellä niitä potilaita ja asiakkaita varten. Se täytyy niin kuin tänä vuonna tapahtua, että aina ajatellaan sen potilaan parasta. Så det som Kaja Hartiala framförallt vill lyfta fram och som hon jobbar för i styrelsen, så det är att patienten är den som ska vara i fokus. Det är viktigt att personalen trivs, men personalen finns till för patienterna och det är det som ska vara i fokus nu när Varha går in i sitt andra verksamhetsår. Och med det tror jag att det har blivit dags för oss att avsluta den här paneldebatten. Vi från Åbo underrättelses sida lovar att fortsätta hålla ögonen på er makthavare i Varha, så som OU har gjort i 200 år. Varmt tack till er alla i panelen och tack till er i publiken.